Beskriv ett laxhugg för någon som aldrig har känt. Oj, vilka frågor så här efteråt när man är alldeles. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men jag säger så här, beskriv känslan. Hur känner du efter att ha fångat en 10 kilo lax? Ja, det, man är ju på något sätt lite sådär pretentiöst tom. Det är ju som en ordentlig urladdning på både fysiskt och psykiskt. Det är som, och det var ju precis som det skulle vara det här. Det var ju som att man först kändes det jävligt bra. Ted Logart, vad är det som händer? Det vad är det som händer? Ja, det är Lagdälven, 9 juni. Och Stefan Ågren skickar ner mig här. Åh jävlar! Ja men du! Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Oj, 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 oj! Jag tror han är blank. Och sen så blir, då blir man förtvivlad. Den far ut för... Och så är det bara en massa... Det är bara fors på fors. Man förstår inte hur man ska kunna få i landen. Och sen när man väl sitter med en i famnen, då är det som stor. Va? Oj, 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 Ted. Vad är det du har i händerna egentligen? Vad är det här för någonting? Va? Ja, vad är det för någonting det här? Ja, eller hur? Vad är det du har här? Ja, jag har ingen aning. Jag har inte sysning. Jag tror att det är en lögdelslax på 96 cm. Oj. Kondition. Ja, tackar. Jo, andra också med mig. Hur känns det här då? Det är galet. Det är helt otroligt. Helt otroligt bra. Fantastiskt. Ja, det är coolt. Ja, jävligt coolt. Oj. Och det som är så mest coolt är att man inte fattar när man är som i stunden. Då fattar man inte hur... Det kan ju gå år. Eller det lär det väl göra. Det lär ju gå år innan man hamnar i någon liknande situation igen. Åh jävlar!